Hej, här har vi fångat en kock till i köket inför kvällens middag. Berätta vem du är. Jag är Emilia Magnusson. Jag går på Nyköpings hotell och restaurangskola. Ja, tredje året. Ja. Så du ska bli kock? Ja, verkligen. Det har du vetat länge. Ja, när jag började skolan så tänkte jag väl att det är dags att börja med någonting. Så ja, kock var min grej. Och nu har du hamnat här med några elitkockar, får vi kalla det, från Mattias Dahlgren. Hur känns det då? Ja, det är kul. Alltså, man lär sig nya saker. De liksom vill ju jobba med en, så det känns kul faktiskt. Ja, ni har inte jobbat så länge, för du gick just på ditt pass här. Men känns de tuffa? Ja, alltså, om man gör fel så blir det tufft, men det är stilla jag rätt. Känner du dig trygg i leveransen här ikväll då? Ja, absolut. Det kommer gå superbra. Vi är många bra här, så det kommer bli kul. Hur många är ni från skolan som hjälper till? Vi är 5 just nu, men jag kommer inte ihåg. Sammanlagt är vi nog 8 elever. Så, ja. Och du har koll på vad vi ska äta? Ja, lite så halvkoll, men ja. Tillräcklig koll? Ja, absolut. Kommer du få smaka ikväll också? Ja, det hoppas jag. Okej. Ja, men jag önskar dig lycka till, och vi är väldigt glada att ni är här, och det är så himla kul med nya ansikten och så vi har framtiden säkrad här i köken, och roligt med tjejer också, måste jag säga. Ja, tack så mycket, tack själv.